världens bästa liksom. När du läser en text, då förmedlar du någonting. Du verkligen, verkligen lever in i, förmedlar känslan. Och det här är någonting som du bara kan, det sitter i dig. Och du är så cool och så inne i rollen. Som en stund när jag säger att du får vakna, så öppnar ögonen och stannar kvar i trans. Och allting känns hur bra som helst, och du mår hur bra som helst. Och när du läser upp texten så har du total inlevelse. Det bara känns fantastiskt bra, för du är så cool. Så när du läser upp för alla här, så är du som på en audition och ska bara visa vilken briljant skådespelare du är. Som en stund när jag säger att du får vakna, så öppnar du ögonen.